I serien Framtidsbönder träffar du några av de bönder som är med och ser till att du får bra mat även i framtiden. Krav på tre. Den står still. Det handlar om människor, om att leva och överleva på landsbygden och hållbart lantbruk. Nu är det dags för Jens och Matilda på Vismalövsgården i Skåne. På Vismalövsgården så driver jag tillsammans med min familj en småskalig nötköttsproduktion med speciellt fokus på klimatfrågan. Och vi har satt upp som mål att vi ska bli Sveriges klimatsmartaste nötköttsproducenter. Jag är Matilda som bor på Vismalövsgården tillsammans med Jens. Vi driver den verksamheten tillsammans med Jens pappa och vi jobbar även tillsammans på Godsinlösen där jag är hållbarhetschef. Jens hade inte tänkt att bli köttbonde. Han utbildade sig till landskapsarkitekt och i hållbar affärsutveckling. Men under studietiden hände det saker. Alla de här kommentarerna, frågorna, diskussionerna och försvarstalen man fick hålla för svensk livsmedelsproduktion. Hur det är att vara köttproducent. Den specifika grejen som fick mig att verkligen säga till farsan att ska vi inte gasa tillsammans. Det var när en kursare till mig sa att det mest hållbara du kan göra som köttbonde är att ta över din pappas verksamhet och sen lägga ner den. Och där och då bestämde jag mig att så fan heller. Ingmar sköter fortfarande väldigt mycket på gården. Jens är deltidsbonde och affärsområdeschef i ett bolag som driver hållbara affärer och där Matilda också jobbar. Hon är miljövetare och klimatstrateg och har gjort ett försök att bli miljökämpe i EU. Flyttade till Bryssel för att jag ville förändra världen och åkte hem efter ett halvår för jag tyckte att nej, det hände lite för lite och det går lite för långsamt för mig. Så att, men klimat är ju någonting som jag har alltid velat jobba med, som jag brinner för. Det känns fantastiskt att jobba både till vardags på kontoret men även hemma på gården och veta att jag bidrar varje dag. Matilda är min älskade sambo som likt som jag har ett fantastiskt driv, en energi som är utöver det vanliga. Jens är en fantastisk person. Han är alltid positiv. Det finns inga problem, ingenting som är jobbigt. Allt löser sig. Och om jag är killen som drar igång tusentals projekt så är hon min stöttepelare och ser till att i alla fall några av dem blir färdigställda. Jag försöker komplettera ju genom att ibland faktiskt bromsa för att vi behöver avsluta projekt före vi startar andra. Försöker strukturera upp och prioritera. Den här energin som man får när man jobbar ihop med Matilda, den är inte lätt att hitta någon annanstans. Och det är väldigt kul att leva ihop med en person som alltid är positiv. Men de är fler i Vismalöv. Stora delar av Jens släkt brukar mark i området. Och hemma runt gården finns den närmsta familjen samlad. Den lilla familjen, då är det jag och Matilda och sen så mina barn, Tuveli som är 6 och Vilgot som är 4 som bor hos oss varannan vecka. Vilgot är helt förälskad i maskiner och farfar är stora idolen. Tuveli är djurälskare. Det kan vara allt ifrån sniglar till myror, myggor, älgar, kor, grisar, får. Att träffa Jens, då fick jag inte bara Jens utan jag fick ju 2 bonusbarn och jag fick också en till familj faktiskt här i Vismalöv. Och det är helt fantastiskt. Ingmar och Nettan är som föräldrar här för mig och Jens syster och familj också står mig jättenära. Vismalövsgården, ett par mil utanför Lund i Skåne, har en mindre blandrasbesättning med köttdjur. Det finns ett 60-tal kalvande kor och ungefär 70 ungdjur. Hon växer så det knakar. Vi försöker gosa och käla så mycket vi kan med dem. Nu är du rätt bra på Tuvali.
Min tycker om att kela. På Vismanlandsgården så jobbar vi med en hashtag i sociala medier som heter friska och glada djur. Och det är liksom en filosofi vi har, att vi måste ta väl hand om djuren. Friska och glada djur är roligare att arbeta med. De växer bättre, det är mer lönsamt och det blir bättre kvalitet på råvaran. Så att vi tar väldigt väl hand om djuren. Vi försöker kela med dem så mycket det går. Och vi vill ha tama och snälla och lugna djur. För det är också en viktigt led i att konsumenterna och våra kunder ska kunna komma hit och få träffa djuren och se hur det går till. Vi känner att vi har ett uppdrag, att vi vill driva Vismanlandsgården vidare för att visa vad svensk livsmedelsproduktion innebär och vad vi har att leverera. Och vi vill så himla gärna öka kunskapen ute bland vanliga svenskar i landet. Ja, vi önskar att fler visste hur bra den svenska livsmedelsproduktionen är, hur bra maten är, hur vi odlar, hur vi föder upp våra djur, hur bra djuren har det, hur lite antibiotika, alltså allt det. Ja, jag kan ringa om en liten stund. Ja, det var det. Tack så länge. Ja, nu är det då dags för oss att köra iväg till slakteriet. Nu kör vi iväg med 3 stycken tjurar åt gången till ett litet gårdsslakteri som ligger ungefär 45 minuter ifrån. Så att innan lastningen så gäller det att säkra upp ordentligt så de inte rymmer för oss. Det brukar alltid vara jag och farsan som lastar själva för att de ska känna sig trygga och känna igen våra röster. Vi ska ha det lugnt och tryggt, ta hand om dem hela vägen från de föds till vi som idag ska leverera dem till slakteriet. Jag har väl så pass stort förtroende för Jens att han får väl bestämma rätt så mycket. Alltså jag jobbar väl mest på gården, eller gör jag ju, för jag är ju där på heltid. Men han har ju bra idéer och har... Sen är det klart, det är ju inte alltid vi tycker lika, det är ju givet ju. Så då, sitter du bra? Ja. Toppen. Japp, då så sticker jag. Mm. Men nej, det vi brukar kunna prata ihop oss så att det blir bra. Hej då pappa! Hej då! Leveranslistan inför kvällens leverans. Det blir ju, även som bonde, blir det ganska mycket pappersarbete. Allt ifrån bokföring, kvällens leverans, 35 kunder. Sen vad just gäller bokföring så är det kanske, för mig går det rätt smidigt, för det har ju outsourcat till Matilda. Ja, men det är kul. Det är bra. Det är ju superviktigt att ha kontroll. Och kan vi göra det själva bokföringen så har vi ju kontroll alltid att lägga in varje månad och se. Så det blir en trygghet för oss att vi kan göra det själva än att lägga ut det någon annanstans. För Jens och Matilda så lever hållbarhetstanken både på kontoret och hemma på gården. Rätt konkret vad vi gör. Vi har investerat i sol- och vindenergi så vi producerar mer elenergi varje år än vad vi gör av med. Vi pressar egen rapsolja för att ha ett proteinfoder, så vi utfodrar djuren med rapskaka. Och rapsoljan säljer vi dels till konsumenter i flaska, men också tankar våra maskiner med. Vi betar väldigt mycket naturbetesmarker eller restområden. Bland annat hyr vi ut kor till Trelleborgs kommun, där de får beta strandängarna i naturvårdssyfte. Men det absolut viktigaste vi gör på Vismanlandsgården, det är i kontakten med konsumenterna, så våra kunder som köper våra köttlådor. Vi upplever att okunskapen är väldigt stor. Man tror att, tyvärr finns det barn som tror att maten kommer från affären. Så att vi jobbar som mest med hållbarhet på Vismanlandsgården genom att kommunicera om klimatförändring, matens påverkan. Det finns ju bara en planet och vi vill fortsätta leva och ha det bra. Vi vill att alla människor ska ha det bra. Ibland så kan man känna att det är för sent och det hjälper inte det vi gör och att man kan ha en deppig dag. Men jag hade inte kunnat göra någonting annat. Nu borde jag vara här, kolla. Där igen! Tack! Och förutom djuren, familjen och klimatsmarta affärer på kontoret så finns det dessutom en hel gård till där Jens och Matilda har en massa annat på gång. Nu är vi på Assatorp säteri och det är mitt och Jens projekt som vi startade för ungefär 2 år sedan.
Och här har vi en del drömmar som vi vill få uppfylla. En del drömmar och en del att göra har vi också såklart. Men här är tanken att vi ska utveckla konceptet från Vismalasgården. Där vi har framförallt fokus på djuren. Och här är tanken att vi ska ha vårt mikrobryggeri som vi har dratt igång. Och Matildas festlokal. Mm. Vi vill skala upp och vi kan inte skala upp med att ha mer djur utan vi har maximalt där. Utan det är att bygga verksamheter kring det som en egen liten koncern eller värld eller ja, ekosystem av våra verksamheter. Hej! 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 Är det bra? Ja, det går jättebra. Mm. Men du Jens, vill du hjälpa oss med ljusslingorna bara? Alltså de som hänger här över bordet? Ja, precis. Tända dem för jag tror det. Mm. Så Emma. Det är ju en livsstil som vi älskar, jag och Jens, och som vi delar. Och vi har 1000 saker att göra och 1000 bollar i luften. Men det tycker vi är väldigt kul och vi får energi av det. Det gör vi. Hej, hej. Man har alltid någonting att göra. Det finns alltid saker att förbättra. Det finns alltid projekt att driva vidare. Och det finns hittills i alla fall alltid kunskapsluckor att fylla. Många tycker att vi är konstiga och knasiga och vi är aldrig lediga. Men vi tycker att det är... Vi ser inte det som ett jobb, utan vi ser det som roliga saker vi gör tillsammans. Nästa gång vi träffar Jens och Matilda levereras det köttlådor. Då är det så här, en låda med detaljer. Och vi får veta mer om utmaningen att vara både köttproducent och jobba med miljöfrågor. Ibland kan det kännas som att man inte riktigt passar in i något av de olika lägerna som finns. Hej då! Hej då!